Ja, det är sånt då. Ja, två stycken S-klasser, en S14 och en S15. S14 har en S13 front, ser inte lustigt ut. Och så mycket drifting. Alexander är lite chockad över greppet. Han kör Maxxis tires från Ralf Däck. Jajamän, MAZ1 driftdäcket som Maxxis har utvecklat. Enormt bra grepp och de räcker tydligen hur länge som helst. Hur länge som helst? Det är jävligt länge. Ja, det är väldigt länge. Så det ska bli intressant att se. Generation Sideways mot LMR Drift Alliance. Ja, skulle någon fråga mig vem av de här grabbarna som ska vinna skulle jag säga ingen aning. Det här tycker jag är ett jämnt. Tyst nu ska jag...